husdjur kan man få. Så gullig. Skulle inte du också få ett husdjur? Men mamma och pappa tycker inte att jag är redo för det. Klarar du en vecka på scoutläger utan att ställa till det? Då kan vi snacka husdjur. Han är ju en gubbjävel. En vecka, sen får jag mitt husdjur. Det är ju skitmycket ansvar. Kommer vara så himla gullig i pappas gamla uniform. Ja, välkomna allihopa. Kul att du är här, Håkan Bråkan. Alla redo? Pappa och jämskräck. Nej. Det här är en mardröm. Titta, det är han! Tjuvar från varje ligan! Skattkarta. Jag ska nog visa vad en jävla unge kan göra. Skatten finns här i grottan. Hittar vi skatten före tjuvarna kommer vi bli hyllade. Inbrott, skatter i grottor. Skärp dig nu. Tjuvarna kommer! Ingenstans, du har inga armpuffar på dig. Kom igen, vad gör ni ens här?